Kan vi inte ligga i glidfas utan distinkt bestämt, nu är det detta som gäller slutet av matchen, varje hemjag där. Sen ska vi ha kontroll på farligt så börjar vi om. Bryter vi här uppe så går vi samman, men bryter vi här nere så börjar vi alltid om så mycket vi spel på mitt anfall. Kör vi! Foga nu sen till. Fastnar med permobilen eller? Du skickar den då. Jävla här eller? Nej, nu har de startat det nu. Bra, det ser vi också. Är det med? Ja! Är det med? Ja! 1, 7, 5! Zigzag, zigzag, hej, hej, hej! Zigzag, zigzag, hej, hej, hej! Bra, det ser vi också. Är det med? Ja! Zigzag, hej, hej, hej! Zigzag, hej, hej, hej! Hej, hej, hej!